Guten morgen! Oj, krispigt idag! Ja du, idag är det krispigt! Fy fan! Som ni ser, inte bilen här idag. Va? Man får inte stå här, det är en stor skylt som står. Parkering max 10 minuter. Ja, och den skylten med. Ja, exakt. Så att det var någon som sa till oss igår. Det brukar inte vara folk så här tidigt på säsongen. Så då står vi där, men nu så var det någon som sa till oss igår. Nu har vi fått ställa oss nere på vår riktiga parkeringsplats. Skönt att börja dagen med en frisk morgonpromenad. Det är kyligt. Inte dumt. Nej, det är fan inte dumt. Alltså man vaknar till liv innan man sätter sig i bilen och åker in 45 minuter. Men man kan ju inte annat än längta tills det är fullt med snö i de här bergen. Så vi får åka ett stort system. Uff. Och sen nu känner man fjärde dagen bara, det är samma backa. Ja, det kunde de. Ja, men eller hur? Så att idag tänker jag att jag ska ge några tips på hur jag tänker när jag gör 360. Ska vi ta oss upp till parken och kika på det sen? Mm. Se om man kan ge några tips. För det är väldigt, väldigt många av er som har frågat om massa olika tips. Vi börjar med 360. Så kan ni kommentera nedanför i kommentarsfältet vad ni vill att jag ska ge tips på nästa gång. För jag kommer inte ihåg alla era frågor. Det här blir liksom som en liten tease på vad som komma skall. Vi får hålla tummarna att de liksom släpper på restriktionen också. Ja, det här är ju liksom sista dagen innan. Ja, det är så sjukt alltså. Det är så jävla sjukt. De där är sista dagen innan allting stänger igen. Så att detta blir ju sista Österrike-vloggen för den här gången. Planen är ju att komma tillbaka igen vid jul. Men det kommer ju mer skidåkning, det är inte så att... Nej, det finns ju fjäll i Sverige också, så att det kommer ju mer skidåkning. Och lite annat skoj också. Jag har en grej faktiskt i nästa vlogg när vi kommer tillbaka till Sverige. Direkt när vi kommer tillbaka ska jag överraska Vilma lite. För vi firar 2 år tillsammans. Oj, det. Och det tänkte jag vlogga lite, det blir lite roligt. Take a real close look. Du, det är första gången den här, det är inte det här första gången det här året, men första gången den här säsongen vi behöver skrapa. Jag ska ta med mig handskar. Då har jag allting i bilen annars. Ja, det här är inte din bil. Nej, det är ju inte det. Kanske till nästa år. Kanske. Men sen å andra sidan har vi haft det nu en vecka. Jag trivs skitbra. Ja, vad tycker du? Ja, jag trivs jättebra med den här bilen. Är den tillräckligt cool för YouTube? Det är ju en väldigt bra bil, alltså familjebil annars. Ja, vi får se. Kaltalainen! Ja, oh, fan! Brrr. Riktigt burrigt idag. Verkligen. Den här bilen har ju allt, men den har nog inte värme i framrutan. Tyvärr. Den har värme i de här. Ja, exakt. Och de här. Det är lyx. Vi tog på oss den att gå ner och hämta bilen så de andra slipper. Så nu ska vi köra upp och packa in. Och dra till berget. Vänta, vi måste göra så här. Vi kan inte ha den stängd. Nu har vi en till ruta och skapat, Albin. Alltså jag kan säga att vi är nere i byn nu. Jag tror att alla i hela Österrike och Tyskland passar på att åka hit nu innan lockdown. Det här är det sjukaste. Jag har aldrig varit med om detta. Någonsin. Jag tror inte vi kommer få plats på parkeringsplatsen ens. Undrar man har limit på hur många de kan släppa upp på berget också. Står det att det är stillastående trafik fram till liften. Vi börjar parkera här nere nu. Jag tror inte alla i kön kommer få plats. Hur långt ifrån är vi? Är vi så? Vi är långt ifrån. 5,5 mil. Till liften. En halv mara till liften. Det är ungefär så. Ja, det är inte många platser kvar då. Nu klökar de in bilar bakom våran bil här för att vi kan köra rakt ut på vägen. Alltså, det är så jävla sjukt. Jag håller hur mycket folk det är. Det är helt sjukt alltså. Det är som en puderdag i Sankt Anton. Första liften gick ändå smidigare än väntat. Det var inte så mycket kö. Här är en del kö, men inte så farligt. Se, det blir när vi kommer hela vägen upp. Alltså det är tur att jag har de här breda skidorna idag, Albin. Det är så jävla mycket fyr där. Det är riktigt gött. Samma ställe, lite bättre idag. Då har jag gjort ett nytt försök. Hela vägen idag dock. Lite mer ansträngande. Men vad som väntar när vi kommer upp är Vasa Nocco. Alltså det här är nästan, det här är läskigt faktiskt. Man tappar, alltså man får, jag blir så här illamående nästan. Småskakig. Åh,
Och så till den här utsikten. Skål på er! Det är bra för den är kolsyrenhaltig. Det är kolsyra i den. Parken igen. Då var vi i parken, men innan vi faktiskt tar hoppen i parken så tänker jag att det första man ska göra när man ska lära sig en 360 är att få in känslan på det att snurra runt. Och det kan ni enkelt göra genom att ha ett par skidor som kanske inte är alldeles för vassa kanter, för då kan få lite lätt hugg när man gör det här. Men då är det egentligen bara så här på platten, i bilen, ta lite lagom fart och sen snurrar ni runt. Så där. Fast kanske lite mer fart. Så det är bara att få in känslan liksom och hur det är att snurra runt. Och när ni gör det så är en viktig sak att tänka på som kommer vara key när ni ska göra 360 in i luften sen. Det är att tänka på blicken. Kasta runt blicken ett helt varv, annars kommer ni aldrig runt. När ni har gjort detta tycker jag att man hittar en litet knöl där man börjar att göra en S-hopp. Det kan ni nästan göra på platten. Så gör ni bara så här. Fan vad mycket folk det var här, men vi testar ändå. Vi gör ni så här. Som den killen. Man åker, sen så trycker ni ifrån. Om ni vill fuska till detta lite så kan man då. Jag snurrar åt vänster. Viktig sak är att känna in vilket håll ni gillar att snurra åt. Och då, när du snurrar åt vänster, kan du trycka ifrån lite extra med högerfoten. Stämpla av den lite liksom. Så att du kommer, bam, och så du får trycket med dig. Det är inte svårare än så. Det är en ganska cool grej att kunna också. Och flexa 360. Lite för kompisarna. Ja men exakt, flexa lite, snurra en 180 sådär på platten. Alltså jag är ju egentligen ingen coach så här. Men när ni har gjort detta, vi har gjort många 360 i mitt liv. Det är ju typ mitt favorittrick skulle jag vilja säga. Men när ni har gjort detta, känt in er här, så tycker jag att ni hittar ett litet hopp. Vi har bara parkhoppen här just nu. Så jag tänker att vi ska visa hur rotationen ser ut i parken i mega slow motion så ni ser. Men där är det återigen. Åk in, lugnt på hoppet, stå rakt. Knyta inte till det med massa carving och sånt här i början. Det kan ni göra sen när ni har lärt er 360. Stå rakt. När ni är närmare kicken, tryck av med båda benen. Det är viktigt. Och så sätt rotationen. Då sitter rotationen i blick och i höft. Glömde jag kanske säga innan. Men det är ju liksom höften som skickar runt hela kroppen. Men det är också så här, de är synkade. Snurra inte detta med, då får ni vara med höften. Då ser det ut så här. Och sen kommer du inte längre. För då du kan ju max komma dit. Sen är huvudet kvar. Och då är det ju så himla viktigt att man vågar gå hela vägen runt. Så jag skulle rekommendera att ni hittar ett litet hopp med lite mjuk landning. Behöver inte vara så brant landning till att börja med. Och så övar ni på detta. Jag lovar er, när ni får in att ni vågar snurra runt ett varv med huvudet, då kommer det sitta. Och så får med höften på det. Det är allt som krävs. Alltså jag har sett så många människor lära sig 360 och det är bara våga få runt huvudet. Det är sjukt. Vi testar detta i parken. Jag tycker vi testar i parken idag. Vi ser om jag kan göra dem bättre än vad jag gjorde sist. Så gör vi inga grabs, ingenting. Utan det kan man göra i ett senare skede om ni vill lära er det. Mm. Kör vi till parken då? Ja. Anstränger man blir så här för 3000 meter. När ni först har gjort det vi gjorde innan, glidit runt på marken bara, försökt göra det utanför kanten så de hugger, så kan man ta det till ett litet krön som jag gjorde där. Det är lite extremt kanske. Men börja med en 180 där och bara hoppa runt. Få in känslan på själva hoppet. Och sen tar ni det till kanske... Känna på rotationen. Hur det är exakt, känna på rotationen i 180. Det kan du nästan göra när du står stilla. Liksom. Du kan ju bara hoppa runt. Och sen är det egentligen vad så många inte vågar göra är titta runt hela vägen. Bara våga göra det. Det är egentligen allt som krävs. Och sen kanske ett lite mindre hopp. Och bara snurra runt för kung och fosterland. Det var så jag lärde mig i alla fall. Bra. Alltså det är, det är liksom... Jag vet inte. Det är kanske inte jättemycket tips. Men det är svårare att göra det mycket mer ingående än så här. Om man inte verkligen är med er heller i backen liksom. Men ni kan faktiskt kolla in. Jag har en gammal video. Jag lär mina kompisar att resa till Sankt Anton. Sen kan ni söka upp och kolla om ni vill se
när de lärde sig det. Pizza då, för omväxlingens skull. Bra fila på mig. Vi ska bara trycka i oss den här pizzarackaren. Sen ska vi ut igen och möta upp med Wilma och Emil. Åka lite med dem kanske idag för en gångs skull. Det var ett tag sedan. Det är riktigt tråkigt att behöva sitta inne en sån här dag. Men det är fullt på alla platser ute. Och det är inte en människa här inne. Det är ganska skönt, vi får se. Lite lugn och ro. Mm. Ah, då har vi reunited med våra snowboardåkare här. Ska vi äntligen få åka med här nu så här sista dagen? Första gången vi åker tillsammans. Ja. Frågan är om ni kommer hinna ikapp oss bara. Nej, jag tror inte det. Men vi tänkte att vi skulle dra ditåt. Det blir perfekt. Vi drar ner ditåt. Får ni visa vad ni går för nu då? Ja, okej. Då lägger jag in den här. Då lägger du in den. Ja då. Alltså, what? Ja, bra. Nej, det var så att det gick bra med det. Det är så jävla mycket folk nu idag. Så att vi har... Ja, vi är otur båda sådant. Sjukt att jag fick det på skidan. Ja, fy fan. Jävlar, men det... Jag tyckte ändå, vi nuddade inte den så mycket. Det var precis att jag nuddade hennes skida så att den åkte av. Och hon kom ju jävligt snabbt också. Ja, det gjorde hon. Hon kom ju bakom mig, klart. Jag var ju utanför, så det är väl mitt fel, såklart. Time goes by and yet I wonder, are you and me still the same? Are you still loving the game? I know I don't. You cast your spell and I went under. I know the laughter and the pain. Will I ever love again? I don't know if I can take it anymore. So I stay here and hold my heart when you walk out the door. Ja, sista åket på säsongen höll jag på att säga. Sista åket på den här resan. Ja. Det har varit otroligt härligt här. Otroligt goda dagar med väldigt flyt med vädret. Förutom att vi inte har fått så mycket puder så har flyt med att det har varit sol. Och det är liksom antingen eller man vill ha. Och det har haft en jäkla tur måste jag säga. Det är lite sorgligt att systemet stänger imorgon. Det ser ut som att det kanske blir 3-4 veckor framåt. Jag vet inte, vi håller tummarna för att jag hade tänkt åka ner hit i december igen. Jag tänker att vi avslutar dagens video här. Vi slipper se resan hem och se packningen och allt det administrativa. Utan vi återkommer från Stockholm imorgon. Fast för er blir det onsdag eller söndag. Jag har inte så koll nu längre. Så glöm inte att prenumerera. Tryck tummen upp. Tack för att ni kollade. Ha det bäst. Och tack för Albus. Vi har till att filma hela den här resan. Det har varit otroligt kul. Tack själv. Hejdå.